Nu ska vi ha stickat ungefär 45 cm på framstycket och ska börja maska av för halsringen. Och efter att vi har avmaskat för armhålorna så kommer vi ha 74 maskor på stickan. Och vi ska maska av de mittersta 14 maskorna när vi gör framstycket. Så att vi stickar 30 stycken maskor först. Och sen kommer vi maska av de 14 mittersta. Och vi maskar av på rätsidan så att vi stickar självklart och räta maskor. Som sagt, då stickar vi 30 stycken. Maskor nu och sen maskar vi av 14. Se hur många vi har gjort. Så då har vi gjort de 30 som ska vara där. Så får vi sticka över två till här. Så att vi kan dra maska av första. Sådär. Och så maskar vi inte av för hårt här nu då. Så att det blir alldeles för tajt runt halsen. Så vi maskar av två. Där ska det vara 14. Kan man kontrollräkna då så att det är 30 här. Och 30. Ja. Stickar vi på. Nu så kommer ju de här delarna. Det här kommer stickas var sida för sig. Så vi kommer först sticka klart den här sidan. Och så får vi sticka klart den här sidan sen. Och nu har vi avmaskat 14 stycken i mitten. Sen kommer vi avmaska ytterligare för halsringen. Här och här då. Så vi kommer maska av totalt 6 stycken till. Och nästa gång vi maskar av så blir det 3 och sen 2 och sen 1. Så att totalt på hela arbetet så blir det 12 till vi ska maska av. Eftersom det blir 6 stycken i var sida om halsringen här nu då. Så vänder vi arbetet. Börja med en kantmaska. Så av jag.
och en kantmaska. Så, och nu vänder vi och fortsätter på denna sidan då, som sagt. Så vi stickar var sida för sig nu. Så vi stickar klart denna sidan innan vi fortsätter på den sidan. Och som sagt, nu så ska vi avmaska 3 och nästa varv så blir det 2 och sista varvet blir det 1. Och sen när vi har avmaskat den sista så stickar vi tills framstycket är lika långt som bakstycket. Och det kommer vara ungefär 56 cm. Så att sen när man har avmaskat klart då, så fortsätter man ju att sticka någon centimeter till. Så att halsringningen blir tillräckligt stor så att man inte stryps när man har på sig tröjan. Eller framförallt att man ska få tröjan på sig över huvudet. Det är inte för tajt. Så att det är bara att sticka på så här och avmaska. Först de 14 mittersta. Och sen då 3 här, 2, 1 och sen sticka tills det mäter tillräckligt långt och sen 3, 2, 1. Bara att när vi sen stickar andra sidan, eller andra axeln, så kommer vi börja på arbetet på detta hållet. Så att när man har stickat klart den här sidan så får vi klippa av tråden eller garnet. Sen får ni ta garnet och liksom hålla löst så här. Det kommer inte sitta fast i någonting, så man får ha en bit löst och hålla emot när man stickar. Så får man sticka från avsidan, börja med en kantmaska. Sen får man maska av 3 från avsidan istället då för rätsidan. Och sen så får man sticka hela avvarvet, sen sticka ett rätvarv. Sen maska av 2 och sticka klart, sticka ett rätvarv. Maska av 1, sticka klart, sticka ett rätt varv och sen sticka fram och tillbaka tills arbetet mäter lika långt som denna sidan. Sen maska av denna axeln med, och när vi har gjort det så kommer vi vara klara med framstycket. Så som sagt, 14 mittersta, sen 3, sen 2, sen 1 och sen sticka någon enstaka centimeter till tills hela arbetet mäter 56 cm. Sen klippa av tråden, håll i tråden och sticka från avsidan först då och maska av på avsidan 3, 2, 1 och sen sticka tills arbetet mäter 56 cm. Och så får ni göra bakstycket med. Och sen så börjar vi på armarna. Så sticka på!